och välkomna till barnklädesbutiken by Engberg. Idag ska jag presentera hösttrender. Vad är det vi ska ha nu när det börjar bli lite kallare och vad är det senaste? Nu behöver man inte klä barnen i de senaste trenderna, utan det handlar om att bygga en garderob som man själv gillar. Vare sig det är gammalt, ärvt eller nytt. Nu tycker jag presentera en liten skön nyhet i Sverige. Det är ett nytt märke som heter Civilians. I Sverige exploderar nu de ekologiska varumärkena. Och här ser vi den schyssta bas-tischen som man tar med ett par jeans. Och jeans tycker jag ska vara mjuka och sköna. Idag finns det mycket stretch jeans både till lite vidare modeller och smalare modeller. Och till detta så kan man addera den snygga tröjan som har avtagbar skjortkrage. Och idag ser vi mycket med de här söta, kråsiga kragarna och lite skjortkragen som man kan ta av och på. Vilket gör att barnen slipper lager på lager. Det blir faktiskt lite varmt. Så jag tycker man ska tänka, har man ett barn som rör sig mycket, ta lite tunnare kläder. Och ett barn som sitter mer still kan vara lite varmare kläder. Dagens viktigaste, eller höstens viktigaste funktionsplagg är faktiskt inte bara ullen, utan vi glömmer av kashmiren. Kashmiren må vara lite dyrare. Men här har vi ett... Ja, vi har nog mer som vill vara med och lägga sig där borta. Nej, men här har vi ett plagg som anpassar sig efter kyla och värme. Sköter man kashmir rätt, alltså tvättar handtvätt i en ullpåse, så får man ett plagg som verkligen håller länge. Och köp dyrare plagg som är lite stora, för då kan man ha dem lite längre. Det tycker jag absolut är helt rätt att tänka. Idag så skulle jag säga att den lätta höst- och vinterskon är den bästa skon till barn. Barn ska kunna springa och röra sig. Och Blundstones tycker jag är kul, för de har en look. Man kan handla om mamma, pappa och barn. Och här har vi en sko som man kan gå upp en halv centimeter. Vissa går upp en centimeter. Men tar du en halv centimeter större sko så lägger du i ullsulan. Och då vet du att skon förhoppningsvis håller hela säsongen. Sen ett plagg som vi ser mycket nu, det är djurprintet. Vi ser print av alla dess slag i höst, men leopard känns riktigt hett. Och där kan man även köpa såväl skor, inneskor, som klänningar, tröjor. Ja, det är bara frossa om man gillar leopard. Sen skulle jag säga ytterplagg. Kappan och duffen är ju fantastiskt fin. Den här kappan skulle jag själv vilja ha. Här har vi liksom ett plagg som man kan använda lite mer till fint, kanske helgfint. Och det kan man hitta både i affärer som min, som är lite dyrare, till Sara budgetfynd. Det beror på vad man gillar. En stor trend är shorts och strumpbyxor. Och det ser vi både prins George bära som pojke och tjejer alla bär idag. Det är det gymnastikplagget som är absolut största trenden i år. Och som vi värvar med en liten fin tröja av något slag. Så, stickade tröjor av alla dess slag. Låt barnen bli varma nu och ladda upp för hösten. Och ett bra sista råd är snowyoggen. I år kommer snowyoggers från 499 kronor. Och de är perfekta att ha när man leker i snön. De väger inte mycket. Och de är sköna barn. Jag tycker de är ganska roliga att ta på sig. Det gäller att hitta skor och ytterplagg på hösten som barnen vill ta på sig. Så man slipper de jobbiga diskussionerna varje morgon. Så ut och leta upp klädaffärerna nära er. Kolla in budgetfynd och kolla in affärer som säljer lite lyxiga kläder. Och blanda dyrt billigt och hitta din favoritstil till dina barn. Lycka till!